Så, på väg till Rattlesnake Saloon. Wow. En något udda upplevelse. Scheiße. Ställen. Ja, och serien på av udda ställen, så har vi nu kommit till ett udda ställe i Alabama, Rattlesnake Saloon. Det är vattenfall runt om oss här, så det gäller att ge sig. Am I getting the shot? That's hot.